Vi sänder extra ifrån Nyhetsmorgon idag, söndag den 28 januari, med anledning av att grundaren av IKEA och Ikano, en av 1900-talets främsta entreprenörer, Ingvar Kamprad, i stillhet har somnat in i sitt hem i Småland med sina nära runt omkring sig. Han avled igår, som sagt 91 år gammal, efter en kort tids sjukdom. Ingvar Kamprad föddes 1926 i Småland och grundade IKEA som 17-åring. Det har kommit mycket reaktioner på olika sociala medier. Han var en unik entreprenör som betytt mycket för svenskt näringsliv och som gjort heminredning tillgänglig för de många människorna, säger till exempel Stefan Löfven, statsminister. Och Margot Wallström säger: Ingvar Kamprad har gått bort. Han satt i allra högsta grad Sverige på världskartan. En fantastisk entreprenör som bidrog till att föra Sverige ut i världen. Mina tankar är hos hans familj och anhöriga. Och nu så har vi med oss Mikael Damberg på telefon. Näringsminister, god morgon. Eller god middag ska jag säga. God dag, god dag. Du, din första reaktion när du hörde att Ingvar Kamprad har gått bort? Nej, men sorg naturligtvis och mina tankar till familjen. Men samtidigt en enorm stolthet över vad han har gjort. Både för som IKEA men också för Sverige. Han har ju på något sätt inrett det svenska folkhemmet. Innan IKEA och Kamprad så var det ju inte så vanligt att vanliga familjer kunde jobba med inredning, förverkliga sina hemdrömmar på ett sätt som han verkligen har revolutionerat våra hem. Skulle du kunna sätta ord på vad Ingvar Kamprad har betytt för Sverige, både nationellt och internationellt? Man, här hemma tror jag att alla svenskar har en relation till IKEA. Vi har alla suttit och skruvat eller försökt få upp en bokhylla eller en garderob eller vad det nu kan vara. Jag var på IKEA-museet i Älmhult, det nyöppnade. Det var en tidsresa. Man har så många minnen från IKEA-produkter genom livet. Men framförallt så möter jag det här väldigt ofta som näringsminister när jag reser och träffar andra regeringar. Det finns ju inte en regering som inte skulle vilja ha ett nytt IKEA-varuhus i sin stad eller i sitt land. Och det finns en stolthet när man landar i ett land och ser de här blågula IKEA-varuhusen över hela världen. Vad tänker du händer med IKEA nu framöver? Nej, men jag jobbar ju nära IKEA och de har ju vetat att det kommer en dag när Ingvar inte längre finns kvar. Men de har förberett sig, de har jobbat med att se till att de kan fortsätta verksamheten men också har en plan framåt. Och det jag tycker är spännande med IKEA är att de fortsätter att tänka nytt. Att all design och utveckling egentligen sker utifrån Älmhult och Sverige för hela världsmarknaden. Men också att de jobbar så mycket med hållbarhet och demokratisk design som de brukar tala om. Det är ett spännande bolag som jag är säker på kommer att påverka våra liv för lång tid framöver. Stort tack Mikael Damberg, näringsminister, för att vi fick prata med dig med anledning av beskedet att Ingvar Kamprad alltså har gått bort.